Och jag vill också tacka min forskningsfinansiär, Riksbankens jubileumsfond, som gjort det möjligt för mig att komma hit idag och berätta för er om egenutgivning, self-publishing. Ska vi se om det här fungerar. Och jag hörs, hoppas jag. Bra. Jo, egenutgivning som också kallas ibland self-publishing efter engelskans self-publishing är ett fenomen som fått förnyad aktualitet i och med det digitala skiftet i bokbranschen. Men faktum är att det är en gammal utgivningsform. Det är bara att det har tagit en ny skepnad idag i gränslandet mellan nya litterära fält och digital kultur. Begreppet egenutgivning är, som jag kommer visa, ett ganska luddigt begrepp. Vad menar vi med egenutgivning? Vem är den egenutgivna författaren? För att göra det enkelt. Ett egenutgivet verk, en tryckt eller digital monografisk publikation som getts ut av en privatperson som själv står för finansieringen av verket. En egenutgivare är alltså en privatperson som bara har ambitionen att ge ut sitt eget verk och själv finansierar utgivningen. Det kan röra sig om att ta kontakter med formgivare, ta kontakt med tryckeri eller anleda en förmedlare, en agent eller en publiceringstjänst. Vidare så kan vi fråga oss vad som egentligen skiljer ett reguljärt förlag från en egenutgivare. Just den här frågan annonseras eller påpekas i en nyutkommen rapport från Danska kulturrådet från 2015. Och där menar man att det inte längre är hållbart att upprätta en vattentät gräns mellan egenutgivning å ena sidan och reguljär förlagsutgivning å andra sidan. Ja, det här kan nog vara viktigt eller riktigt, men jag menar att det ändå finns olikheter mellan de olika typerna av marknader, mellan de olika typerna av utgivningsformer. Egenutgivning skiljer sig nämligen markant från den reguljära bokmarknaden, både vad det gäller utgivning, distributionskanaler, författarförsörjning och läsekrets. Publiceringsmodellen där författaren finansierar sin egen utgivning har faktiskt rötter i boktryckarkonstens barndom. Den allra första bokmarknaden var en beställningsmarknad där staten, kyrkan, mecenaten och kunden styrde utbudet. Tryckerierna och tryckarna, det var de som ansvarade för olika moment i själva arbetsprocessen, utgivningsprocessen. Och det var författaren som tog förläggarrisken, alltså tog försörjningsansvaret. Det var han, för det var oftast en han på den här tiden, som förhandlade upphandlingen och sålde via egen adress eller genom boklådor. Och ofta så gjorde han också så att han tog upp förbeställningar för att bättre kunna räkna ut hur stor upplagan skulle bli. Forskning visar att ungefär 80% av alla förlag 1830, tidigt 1800-tal, omkring 80% av alla förlag i Sverige vid den här tiden var egen förlag. Och man kan förklara egenutgivningen, att den var så stor kring denna tid, det var att de förlag som ändå fanns, de var inte så intresserade av så kallad vittra författare, alltså skönlitteratur. För det var inte gångbart på marknaden med den här tiden. Det som var lukrativt, det var almanackor, det var tidningar och psalmböcker och även statliga förordningar. Faktum är att flera av den svenska litteraturens mest namnkunniga författare, som Carl Jonas Love Almqvist, Esaias Tegnér, var egenutgivna inledningsvis. Georg Stiernhielm här har jag hittat. Hans hexameter skrivna dikt epos Hercules, en av de första egentligen stora största litteraturen i Sverige kring 1500-talet, var egenutgiven. Och om ni ser på det här så är det ett väldigt speciellt format och det är en speciell typografi. Och Georg Stiernhielm var väldigt medveten om detta förstås, och han talade för sin sak. Han ville ha det här formatet och han ville ha den här typografin. Och därför då fick han söka egna medel och söka egen finansiering för att ge ut verket. Den här typografin och formatet försvinner när boken ges ut av ett reguljärt förlag i senare skede. Då. Det är också allmänt känt att
senare tiders författare som Walt Whitman, Marcel Proust, Ernest Hemingway, Mark Twain, Leo Tolstoy, Virginia Woolf, Anne Nin och så vidare gav ut delar av sin produktion på privata förlag, alltså eget förlag, eller genom att betala ett reguljärt förlag. Efter att ha blivit refuserad av flera förläggare så betalar Marcel Proust en privatförläggare att ge ut sin egen produktion, ge ut den första På spaning av den tid som flytt. Och det Marcel Proust gör, det är att han begär en liten procentandel av den eventuella försäljningen. Så 1913 så kommer första upplagan av Svansvärd, och den trycks i 1750 exemplar. Jag får liksom försöka överrösta det här diskodunket i bakgrunden. Ja, anyway. Även Karin Boye, Erik Lindegren och Ulf Lundell har faktiskt publicerat själva, gett ut. Och här ser vi omslaget till Ulf Lundells lyrikdebut. Och den heter Modus Vivendi Molngrabb, och den är från 1972. Och det som är lite roligt med den här, det är att den är tryckt på stencilpapper. Alltså den är tryckt, den är handtryckt liksom, gjord på billigast möjliga material. Och just stencilförlag var faktiskt väldigt stora kring 1970-talet. Och det säger lite om utgivningsformens rötter i det kulturradikala. Att man vill på något sätt vända sig mot den etablerade förlagsstrukturen. Man vill förbigå de här grindväktarna som de reguljära förlagen har upprättat dem. Men den stora skillnaden mellan gårdagens och dagens egenutgivning, det är att dagens egenutgivning faktiskt domineras av stora medie- och onlineföretag som erbjuder den här aspirerande författaren olika slags publiceringsverktyg. Och här ser vi exempel på Kindle Direct Publishing. Det är nätvaruhuset Amazons publiceringstjänst. Och det är bara för e-böcker, men det är ett otroligt smidigt verktyg om man som författare vill ge ut en digital text och sprida den. För då lägger du upp bara din... Du lägger upp din fil på den här plattformen och med ett knapptryck så blir produkten i fråga tillgänglig. Boken blir tillgänglig omedelbart för läsare världen över genom nedladdning. Och det här är ju vad man kan kalla vertikal integration. Att ett företag kontrollerar alla led i bokkedjan i sin mest liksom uttänkta form. Nu ska jag presentera några preliminära siffror från Kungliga biblioteket. Jag vill särskilt tacka Ylva Sommerdahl här från enheten för nationalbibliografin som väldigt snällt bistått mig med detta. För sedan juli 2015 så har enheten för nationalbibliografin på Kungliga biblioteket börjat med en ny form för märkning av, för att märka och samla in och ta fram statistik på självpublicerat material. Och enligt preliminära beräkningar så uppgår egenutgivna titlar under ettårsperioden då, 1 juli 2015 till 1 juli 2016, till närmare 2000 titlar. Och det är ungefär 14% av den totala bokutgivningen i Sverige. Då pratar vi alltså inte försäljning, utan vi pratar antalet utgivna titlar. Så det vi kan se, det är att antalet titlar i kategorin egenutgivning är hög i Sverige. Därmed inte sagt att deras genomslag på den litterära fältet eller på kultursidorna är särskilt stort. Egenutgiven litteratur recenseras sällan i dagspress och de säljs sällan i den fysiska bokhandeln. Men de två bäst säljande böckerna förra året inom barn- och ungdomslitteratur och inom vuxenlitteratur var egenutgivna titlar. Så den bok som sålde bäst förra året, det är Paret Billmarks Lär dig leva. Och den bok som sålde bäst inom barn- och ungdomslitteratur förra året är Forséns Kaninen som så gärna ville sova. Det är ju väldigt fascinerande statistik, tycker jag. Om vi ser här bakom så ser ni hur de här egenutgivna titlarna fördelar sig genremässigt. Vi ser att det är främst vuxenlitteratur. Och vi ser att romaner är i majoritet. Och vi ser också att 0,5% av egenutgivarna heter Göran. Så vi kan lite tänka vilka
alltså bakgrunden är, så vilka, vad ska man säga, att det är framförallt för detaljister skulle jag säga, man ska hårdra det som skriver. Fördelningen manligt kvinnligt är annars väldigt jämnt. Även Åsa Wanqvist, hon är forskare i Uppsala i litteratursociologi, och hon har tittat på hur poesiutgivning varit väldigt dominerad av just egenutgivare, självpublicerare. Och hon har också ett historiskt perspektiv i sin avhandling. Hon visar att egenutgiven lyrik alltid varit väldigt stark. Närmare 29-36% av den totala utgivningen av lyrik har varit egenutgiven. Carl Berglund är en annan kollega till mig. Även han är litteratursociolog. Och han är främst intresserad av deckarlitteratur. Och han ser även där att egenutgiven deckarlitteratur ökar starkt. Och idag så, förlåt, nu ska det stå 1977, inte 1877. Idag så utgör det närmare 20%, men sammantaget under den här perioden så har det varit starkt på uppgång då. Idag då så ser vi att den starkaste kategorin, eller den starkaste genren om man så vill, inom den skönlitterära egenutgivna litteraturen är livsberättelser. 21% av de här egenutgivna titlarna är just livsberättelser. Och vad är då en livsberättelse? Jo, en livsberättelse kan vara biografisk information, det kan även vara en släktkrönika, det kan vara en bibliografi eller helt enkelt memoarer. Och en förklaring till detta som bland annat Ylva Sommerland har framkastat i en intervju, det är att internet och nya mediemöjligheter, webb 2.0 är ett uttryck man använder, och även sociala medier möjliggjort att man kan prata om privata angelägenheter för en större social publik. Och något som är fascinerande är att säga att just det här med livsberättelser, ja, det är en kategori som är stark i egenutgivningen. Men det är också en kategori som börjar färga av sig lite på de reguljära förlagens utgivning. Bland annat så har Carina Nunstedt tillsammans med Forum Bokförlag, ett Bonnierförlagt bokförlag, börjat ge ut just livsberättelser som, ja, som beskriver en människas utveckling från sjukskrivningen till exempel, eller från sjukdomsbefriandet och framåt. Så det har ju blivit också en litteratur som ges ut på ett reguljärt förlag. Om vi ska hårdra det så är det tre bakomliggande faktorer som gör att egenutgivningen har ändå en så pass stark ställning, åtminstone vad gäller utgivning, antalet utgivna titlar idag. Och jag skulle få säga att den första är tekniska innovationer. Det finns helt enkelt lätt manövrerad mjukvara för den blivande författaren att använda sig av. Kindle Direct Publishing tar 5-10 minuter att lära sig att använda. Jag skulle också säga att en förändrad och effektiviserad distributionsgång, bland annat genom företag som Bibliotekstjänst, som Bokinfo och så vidare, som gjort det lättare att sprida böcker, att det har varit väldigt centralt för egenutgivaren. Det blir lättare för den självpublicisten helt enkelt att använda sig av den här typen av distributionsvägar. Det tredje som jag var lite inne på, det är det nya mediesamhället och webb 2.0. Alltså att man har möjlighet att diskutera med andra individer i en plattform eller på ett skrivarforum online. Och om man ser många stora förlag börjar också implementera den här typen av verksamheter i sin egen förlagsverksamhet. Faber and Faber, ett brittiskt ansett förlag. De har till exempel en egenutgivningsverksamhet online som heter Faber Social Life. Där de välkomnar blivande författare, säger de. De välkomnar alltså egenutgivare att hitta en plats, hitta diskussionsplattformar och möjliggöra i sinom tid för en reguljär förlagsutgivning. Jag skulle säga att, som jag började inledningsvis, att egenutgivning är en omdebatterad utgivningsform. Och det har alltid mer eller mindre varit omdiskuterat. Svenska Allmogeförlaget var ett förlag i början av 20-talet som gav ut främst arbetarförfattare från landsbygden.
Och de här författarna då fick betala för att, ja, för att ge ut sina egna böcker. Men de nådde ändå läsare på grund av att deras böcker annonserades i tidskrifter, de såldes på marknader och så vidare. Men förlaget var väldigt kritiserat för att man tyckte inte att det var kvalitetsutgivning. Och den här tanken om att egenutgivaren på sätt och vis inte är en riktig författare, den följs med, har följt med än idag. Samtidigt så har det också idag, och framförallt då på 60-70-talet, när stencilförlagen börjar komma igång, så har det funnits en slags kulturpolitisk radikalism, en potential i formen. Man har öppnat imprints och man har öppnat stencilförlag för att på något sätt värja sig från förlagens monopol. Ja, kan vi då kort, kan vi då se en tillbakagång eller en förskjutning till förlagens verksamhet? Alltså, har traditionella förlag egentligen påverkats av det här? Ja, man kan ju alltid säga att förlag egentligen sysslat med att göra, alltså de har alltid sysslat med att tjäna pengar på författardrömmar. Och de har också alltid sysslat med att få en bok att nå ut till en läsare. Men att författare nu idag börjar själva ta förläggarrisken, medan förlaget så att säga bistår med mervärden, det är egentligen bara en återgång till en gammal affärsmodell. Där